TV. Flair TV is the shit. Capricciosa, eh? Det är bötter nedför strappan. Så ja. Tjabba. Benny, vad händer då? Varför droppar du inte in? Varför står du och klämmer på hyllan? Det är läskigt, jag klämmer ingenting. Va? Jag klämmer bara sweetball. Jag klämmer whipmästaren. En tionde eller? Ja, tionde. Whipmästaren. Whipmästaren. Vi får väl se. Vi får se. Jag får se. Whipmästaren. Vi får se. Det är sådär man får kidsen från gatan till dörten. Vibe in the Nynäshamn här nu.
Alltså står de FMX Master så står och snackar, men kolla, what the fuck är det här? What the fuck, Benny? Vad fan är det här, jävla fucking leoparden? No relation! Vad fan är det? Tyvärr, det är no relation. Vi satt FMX Masters på Sweet Spot den 10 september. Vi ses på Flär-TV. Flär-TV. Tionde september. Flär-TV. Den grabben är all right. Flär-TV.